Okay, nästa. Vilken är funktionen symmetrilinje? Så vi ska titta först. A där då. Så har vi x upphöjt till 2 minus 8x. Addera med 10. Så vi att vi behöver bara p. Är lika med 0, förlåt. Så har vi x är lika med negativ 8 genom 2. Det första delen av Picke-formel. Det är vår symmetrilinje. Alltså om ni har x är lika med negativ p genom 2. Det här är symmetrilinje. Okej. Okay. Så den här är 4. Så x är lika med 4 är symmetrilinje. B. X upphöjt till 2 minus 16 är lika med 0. Och den här. Ser ni där att vi har inget p. Så p är lika med 0. Så är lika med 0. Så har vi x är lika med negativ 0 genom 2. Så har vi 0. Så symmetrilinje är 0. C. Så har vi x minus 5. X minus 1. Ni kan naturligtvis multiplicera det. Men det här är lättaste just nu. Är vi vet vad det är x sub 1 och x sub 2. Och sen tar vi mitten av dem. Okay. Eller vi kan lösa också det genom att multiplicera in. Senare. Så x minus 5 är lika med 0. Då vet vi att x sub 1 är lika med 5. Och sen x minus 1 är lika med 0. Så har vi x sub 2 är lika med 1. Så symmetrilinjen nu är lika med x sub 1 plus x sub 2 dividerat med 2. Så får vi 5 plus 1 genom 2. Så har vi 3. Så symmetrilinjen här är x är lika med 3. Nu ska jag lösa det att genom att multiplicera. Multiplicera in där. Så har jag x upphöjt till 2 minus 1x. Minus 5x plus 5 är lika med 0. Så har vi x upphöjt till 2 minus 6x plus 5 är lika med 0. Så den här är vår symmetrilinje. Vi ska använda den. Så har vi x är lika med vårt p är negativ 6. Så negativ 6 genom 2 är lika med 3. Så x är lika med 3. Ja, lika fort ändå. Och lösa. Så det spelar ingen roll vad ni vill använda.